Marisa, hon sa att om det är någon fler som vill åka så det behövs en bil till, så hänger jag också på. Mm. Kort så att du kan betala för. Thank you.
svamp och vill du ha någonting annat? Så jag tänkte, den här tar väl en stund. Mm. Men det är det precis för ansiktet, för mig är ryggen, då är det skönt. Citron, vill du ha citron? Nej. Jag kan dela det, det är som typ lager nästan. Ja, extra.
お弁当やろ。これとおにぎりやろ。Thank you.
やばい。飛び出した。Kul idag. Du är tvungen att nöta. Det kan jag spela eller tävla lite sånt. Se vad fan har hon.